Jag tänkte skjuta, driver hela vägen, kontakt med Denzel Andersson som släpper, bra bollrörelse. Harris driver hela vägen, kickar ut, Lindqvist prövar nu, mer uppvaktad än han var tidigare. Sätter sitt första trepoängsförsök och det vet vi är viktigt för Micke Lindqvist. Och istället blir det egna lösningar genom Rosell. Mycket dribbla, fin passning till Denzel Andersson. Som trycker i den där. Masamba lämnar till Rosell. Rosell stannar bakom den där skrinen, skjuter med framgång. En minut kvar av den första kvarten. Harris, ingen försvarar honom och det ska man nog passa sig för han kan skjuta treor. Men är en av de spelarna i ligan totalt sett under säsongen som snittar mest fall. Masamba använder alla sina kilon till att trycka bort Joakim Kjellbom och göra sina fjärde poäng. Det strukturerade anfallsspelet med Lindqvist som löper bort. Högskrin av Kjellbom, avbruten attack. Harris fortsätter att skjuta bra. Harris prövar den trea. Returen går till just Denzel Andersson. Full fart framåt, uppkör till Anzuluni som går vidare på baslinjen. Går runt och gör det där vackert och det är bra gjort av Yannick Anzuluni. Anzuluni vrider och vänder på Lindqvist. Plockar ut den till Rönnqvist. Två spelare på honom då på den här boxen ovanför. Nu är det tre sekunder kvar, då får Denzel Andersson skjuta en trea. Det där var ett väldigt bra val för Peter Ökerstund. För Denzel sätter en trea. Screen för Micke Lindqvist som får en handoff. Vi har Joakim Kjellbom och vi har Gary Blakes. Skyberg prövar sin första trea för dagen som han sätter och den är viktig för Norrköping. Titta på Denzel Andersson, hur han spelar på Joakim Kjellbom. Det är riktigt, riktigt bra fysiskt schysst på alla sätt och vis. Och det där tycker inte Kjellbom om. Samtidigt som Skyberg hänger i sin andra trea. Man inte byter tillbaks, man byter ju allting i försvaret. Här är passningen till Sax som gör det här jättebra mot Joakim Kjellbom, går upp. Så det ser nästan ut som om man spelar zon i Norrköping. Masamba gör det här bra, utmanar Fredrik Larsson och fortsätter att producera. Till Sax som kommer att attackera hela vägen, inte rädd för Kjellbom. Den här gången försökte han gå runt korgen. Lägger bollen i knyken och vad gör Norrköping? Titta här! Vad är detta? Titta här! Försvara som så många gånger förr av Tim Skyberg som gör det här bra. Går han på ovansidan. Släpper man bollen en extra passning. Denzel Andersson får i den där. Tills komma till bollen. Det gör han där, ja. Och så får han gå till höger. Tycker han inte om han driver hela vägen och lägger in med vänster. Det där är riktigt bra gjort av Gary Blakes. Bra spel av Adam Chuck. Skjuta eller göra någonting. Blakes går dit och som brukligt är han klappar dessutom Blakes i huvudet efteråt. Vilket gör att han blir lite sur.